Vad ska stå i den här tomma rutan? Ja, jag har X multiplicerat med en parentes. Så det jag kan göra här är att faktiskt titta på högersidan och så sen faktoriserar jag ut ett X som är en gemensam faktor ur båda termerna. Så då får jag X och kvar här får jag en femma och kvar i den andra termen det blir ett X. Så här ska det stå 5 adderat med X. Så svar. Så 5 adderat med X. Sådär.